börjar med den stora klassen. Först ut har vi Putte Patrik Timbrock och Big Boy 1 från Ed. Vill jag säga. Och han har ju kört en kanontid nu. Han har kört den bästa tiden 10.44. Det är den bästa tiden han har gjort under helgen här. Då börjar han ju ge Stockholmskillarna en god match här. Ja, då har vi kört de här två obligatoriska kvalomgångarna. Nu är det bara om de här killarna vill köra en extra gång och ytterligare förbättra sig, så får de det. Och efter den här frivilliga omgången så sätter vi upp en stege för förarna. Nu ska vi se.
Kevin och Montero, men de är igång! Mot sig har han Mad Hunter med Captain Bönja, Bosse Petersson och Roppo Sören Andersson. Och nu gäller det Skaffutte för första gången vid Mad Monster Race i Norden. Och vinner han detta så har han även lyckats med bedriften och blir nordisk mästare i Monster Race. Och då har vi städats in de här bilarna. Och nu är det spännande. Stopp, de spelar den på banan.